Kanske här. Nej. Det är Ereden som det blir trångt för och så är det kamp. Och det är det kamp om bollen där och så är det... Ja, det är boll! Det var bra spelat av Lund där och det ska ju faktiskt till och med vara mål där. Här då, 2-1 situation, Nordlund och så är det Frey. Christian Frey som gör 1-1 och där fick han väldigt, väldigt mycket yta att gå på. Anders Karlsson. Jonsson. Tittar man bollen, ganska stilla stående. Ner mot hörnet igen där. Holmer gör sin spelare. Han får ingen. Christian är så här i Birgersson. Man ser ju linjerna i Lunds anfallsspel. De stöker mycket diagonalt och det är väldigt vackert att se på när det går hem. Simon Nilsson gör det där väldigt bra. Kommer in och skjuter med mål. Nadin skjuter och så ny räddning. Och nu får han göra själv för lönen kan man få säga. Jättefin aktion av Simon Svensson innan. Nilsson, ny räddning återigen. Och nu är det mål igen. Kevin Kristoff med sin klubba och den vill han så gärna ha tillbaka det. Och det... Hur kom han igenom där du kan man ju fråga sig. Ja, den påcheckande forwarden måste ju välja sida och vänder man bort dem där så blir det ju ofta sköna kontringslägen. Och nu har kvaliteten på spelet lite stannat av och det blir lite fram och tillbaka och då... Nej, om du återgår till kvalet där så är det ju oerhört viktigt med skador, målvakt. Det är små marginaler. Så att jag tror som sagt att Varberg har haft lite nytta av... på ändå. De lagen som ligger ovanför, det kanske inte den här matchen de ska ta poäng om man ska vara riktigt, riktigt ärliga. Nej, det är ju bonuspoäng. Oj, vad snyggt. Larsson. Det är bra. Trampar runt. Linde som gör honom i haserna. Mer är den. Och så Berntsson strax utanför stolpen på bortre sidan. Kommer Kjelletik! Berntsson. Och så sökte han en svår passning som inte var nära att gå igenom. 20 sekunder kvar av den här andra perioden då. Ska vi se om det kommer någon chans till. Och det gör det. Det finns första bytet där av Varberg som flyttade bollen över stora ytor. Anders Karlsson, Edvin Körberg som också har kommit in. Hittar Sandberg och Sandberg smeker upp den i nättaket kan man väl säga. Vi löser det. Bra fart. Bra, trodde jag, men nu hamnar man i trångmål igen. Och så rakar man ändå upp det. Bollen på kanten, men Varberg löser det väldigt, väldigt bra. Sicket avslut. Var det väl meningen som ett skott blev, inte någon lyckat skott för det heller. Och så är det... Ja, till slut blir det Lunds boll, men... Det var väl, och där kommer ett mål på det. Som betyder... Hela... Man går till Hannes Karlsson, hela vägen bak, Elliot Björn. Elliot som blir lite stillastående med boll, och så är det... Lång lyftning och det där är vackert. Kalle Nilsson gör... Och så spelar man väldigt, väldigt klokt över väldigt, väldigt stora ytor. Och det gör att Lund får svårt att ta tillbaka bollen. Nadin. Ner till Olsson. Och där är mål! Svensson. Spittar han bollen till Stadin. Stadin är hela vägen igenom laget. Lunds lag till Nilsson. Svensson. Stadin skjuter i mål och